Ja, då tänkte jag prata om volymenheter och omvandlingar som har att göra med det. Det här är del 3, det här är sista filmen. Och då tänker jag prata om hur man går från det här systemet med enheter, liter, deciliter, centiliter, milliliter, hur man omvandlar det till systemet med kubikmeter, decimeter och kubikcentimeter, eller för den delen från det här systemet och omvandla till det andra. Hur gör man då egentligen? Jo, det första som du ska ha klart för dig, det är att 1 liter är exakt samma volym som 1 kubikdecimeter. Det är ingen skillnad. 1 milliliter, det är samma sak som 1 kubikcentimeter. Och från det här första som står längst upp så kan man dra slutsatsen att 1000 liter är samma sak som 1000 kubikdecimeter. Och 1000 kubikdecimeter, det är i sin tur samma sak som 1 kubikmeter. En ganska så stor volym. Så de här sakerna som står här, de ska du lära dig. Det där måste du kunna utantill. Nu tänker jag visa lite exempel. Längst upp här nu så har vi 3 liter. Hur ska jag omvandla det till kubikdecimeter? Ja, om jag skulle göra det här nu så skulle jag göra på följande sätt. Jag vet ju att 3 liter, ja, liter är samma sak som kubikdecimeter. Så det här är faktiskt bara 3 kubikdecimeter. I det andra exemplet så är det från kubikcentimeter till milliliter och det var ingen skillnad på dem. 50 kubikcentimeter är 50 milliliter. Det är väldigt enkelt. Nästa exempel. 5 deciliter ska göras om till kubikcentimeter. Då skulle jag göra så här. Jag skulle först göra om 5 deciliter till milliliter. För jag vet ju att milliliter och kubikcentimeter, det är samma sak. Från de tidigare filmerna så vet jag då att det ska vara 500 milliliter. Det skiljer en faktor 100 mellan. Och milliliter, ja, det var ju samma sak som kubikcentimeter. Så är det 500 milliliter så är det 500 kubikcentimeter. Fjärde exemplet. 0,6 centiliter ska göras om till kubikcentimeter. Ja, då gör jag om centiliterna till milliliter. För att milliliter är samma sak som kubikcentimeter. Och då vet jag sedan tidigare att det här, det är 6 milliliter. Det skiljer en faktor 10. 0,6 gånger 10 är 6. Ja, 6 milliliter, det är samma sak som 6 kubikcentimeter. Jättelätt. 4500 centiliter ska göras om till kubikdecimeter. Nu gör jag om centiliterna till liter. För liter är samma sak som kubikdecimeter. Och då skiljer det en faktor 100. Jag ska alltså dividera 4500 med 100. Då är det 45 liter. Och 45 liter, det är samma sak som 45 kubikdecimeter. Några exempel till. 300 kubikcentimeter, hur många centiliter är det? Ja, först då ska jag ta reda på hur många milliliter det här motsvarar. Ja, det är faktiskt samma sak. Det är 300 milliliter. Och mellan milliliter och centiliter då är det en faktor 10. Det här blir alltså 30 centiliter. 7850 kubikcentimeter ska göras om till deciliter. Ja, jag gör om kubikcentimeterna till milliliter. Och det är samma sak. 7850 milliliter. Och mellan milliliter och deciliter då är det en faktor 100. Jag ska alltså dividera 7850 med 100. Då blir det 78,5 deciliter. 38 kubikdecimeter ska göras om till deciliter. Nu vet jag att kubikdecimeter och liter, det är samma sak. Det är alltså 38 liter. Och nu vet jag att mellan liter och deciliter så är det en faktor 10 som skiljer. Alltså multiplicerar jag 38 med 10 och får 380 deciliter. 25 000 liter, hur många kubikmeter är det? Ja, som ni såg på sidan innan här så är det en faktor 1000 som skiljer då. Men jag gör faktiskt om det här först till 25 000
kubikdecimeter. Och från kubikdecimeter till kubikmeter så var det en faktor 1000. Jag ska alltså dividera 25 000 med 1000. Då blir det 25. Och det sista exemplet, 68 kubikmeter. Hur många deciliter är det? Ja, då gör jag först om kubikmeter till kubikdecimeter. Och då ska jag alltså multiplicera med 1000. Då blir det 6800 kubikdecimeter. Och då vet jag att det där är ju lika många liter. 6800 liter. Och mellan liter och deciliter så är det en faktor 10 som skiljer. Då multiplicerar jag 6800 med 10 och får 68 000 deciliter. Hoppas det kunde vara till någon hjälp.